Alltså, såklart mycket besvikna över att vi förlorade matchen, att vi förlorade sent, men också stora delar av prestationen var inte på den nivå som vi vill spela fotboll och har spelat fotboll i år. Svårt att egentligen sätta fingret på exakt vad det är. Lätt att det blir klyschigt, men någonstans så hamnar vi ju, jag kanske nöjer mig idag med att säga att vår energinivå i våra aktioner, både offensivt och defensivt, är inte tillräckligt med fart och beslutsamhet. Och det är klart att det beror också på, framförallt det första tyckte jag Örebro gjorde det bra. När inte vi var så rappa och snabba i vårt försvarsspel så fick Örebro perioder där de styrde spelet och vi kom inte riktigt rätt på det. Det blev lite bättre under första halvleks gång. Jag tycker andra halvlek har vi rätt ut. Vi får det här 1-0-målet och det är klart att det var skönt. Lite skänk från ovan. Slappnar av igen och blir passiva och låter Örebro diktera villkoren och som leder fram till det här 1-1-målet. Sen gör vi en förändring där vi går ner och spelar 3-4-3, eller 5-2-3 eller vad man nu vill kalla det. Tycker att vi tar tag i matchen där, får liksom stängt Örebro. Det var ett beslut liksom på något sätt att... ett beslut mer att få kontroll på matchen, få ordning och reda utifrån att vi hade varit fel på det. Jag tyckte det gav en bra effekt där vi känner att vi blir mer och mer bekväma, mer komfortabla. Skapar för lite såklart, men har ändå frisparken där och några situationer till. Där det ändå känns som att okej, det här krysset reder vi hem. Jag tycker vi har mer smak också på slutet då. Men sen åker vi på den här omställningen kan vi kalla det, där vi tar alldeles för dåliga beslut. Var förberedda på om och snabbhet och egentligen vilka aktioner han gör. Och det, där går vi bort oss tyvärr då. Så att vi kanske inte förtjänade mer idag än att förlora den här med tanke på prestationen. Men det är klart att det är tufft när det sker i slutminut. Ja, varsågod Axel. Nej, men vi är såklart jättenöjda med segern. Malmö är ett väldigt, väldigt bra lag. Om man kollar på tabellen så är det ingen snack om det. Jag tycker att vår första halvlek ändå är ganska så bra. Vi vet att om man möter ett så pass starkt lag som Malmö så måste man ha en bra balans mellan anfallsspel och försvarsspel. Man kan inte bara gå hem och försvara, man måste hitta några vägar för att kunna kontrollera bollen lite grann. Det tycker jag att vi gjorde ganska så bra. Skapade några inläggssituationer, men framförallt så lyckades vi förhindrar dem i deras omställningar och även kunna ha lite kraft kvar i vårt sätt när vi behöver försvara. För att det kostar kraft att försvara mot Malmö när de flyttar bollen. Så första halvlek tycker jag spelarna gör det bra. Andra halvlek så kom vi ut och det känns såklart jättetungt när vi släpper in 1-0. En fast situation, en andra boll. Men därifrån så tycker jag ändå att vi repar mod hyfsat. Vi släpper in, efter vi har släppt in vårt mål så släpper vi inte till några stora målchanser, utan någonstans kan vi äta oss tillbaka lite igen. Vi får en hörna, en fast situation som vi är mål på, och sen så på slutet känns det som att det kan gå lite hur som helst. Men vi har turen med oss idag, deras frispark går i ribban, våran omställning resulterar i ett mål. Det jag kan säga att jag är otroligt nöjd med spelarna för vad de levererade idag, men kanske ännu mer för hur den här träningsveckan har varit, på vilket sätt som de har jobbat ihop. Det har varit en turbulent period för dem, men de är en grymt stark grupp. De 11 som startade, de satt på bänken, men också de som var på läktaren idag. Och det är väl den stora anledningen till att vi kan få med oss 3 poäng. Också otroligt kul med det coaching-teamet som vi har fått ihop. Daniel Bäckström kommer in och är ganska så drivande bakom bytet på Omo. Och är väl den som boostar för att han tycker att Omo ska komma in, för att han tycker att det finns ytor och hotar den omställningen. Och sen att det blir mål därifrån är ju maximerat. Så allt rätt till spelarna och självklart det övriga coachingteamet, för att det här var en bra prestation. Och det var skönt att få betalt i poäng när man gör en bra prestation. Tack, frågor? Magnus, vad säger du om tabelläget? 1 poäng på 3 matcher nu och försprånget riskerar att börja ätas upp. Ja, vi försöker förhålla oss till nästa match. Det är så vi jobbar och vi vet att vi har innan de här 22 omgångarna så har vi tagit mest poäng av alla och det ska vi ha med oss. Men nuläget är att vi har förlorat mot Örebro borta och det är därifrån vi får starta. Hur känns formen överlag på laget?
Ja, den formen har känts, vi är också nöjda med vad vi har gjort i våra förberedelser uppe den här veckan, men vi får inte ut det i den här matchen, och det är ju allt vi förbereder för att få ut i matchen, så att onekligen inte formen där den ska vara, trots att vi tycker att vi har jobbat väldigt dedikerat och hårt och förberett oss väl. Många som ropar efter Carlos Strandberg tidigare i matchen, dina tankar kring honom? Men som jag sa, alltså, vi upplever ju matchen på bänken, vi har ju alla våra perspektiv, men jag upplever matchen där nere och i samspråk med Olof Persson som sitter med mig där nere, att vi har ju en som jag sa, en svag insats där vi mer faktiskt får koncentrera oss på att hantera Örebro och få kontroll i matchen. Och därav så väljer vi att inte, förrän då det är 10 minuter kvar egentligen, dryga 10. Med tillägg så väljer vi att sätta in Carlos egentligen för att där tycker vi okej, nu har matchen öppnat sig. Örebro har egentligen, jag ska inte säga att de är nöjda med kryss, men det är ändå känslan att vi har mer initiativ i matchen och vi kan liksom få addera någonting med han. Så därför väntar vi längre med honom. Så det är egentligen utifrån hur vi ser matchen. Och sen är det ju så att hade vi tagit det tidigare kanske, det hade blivit bättre, han hade gjort mål, då hade vi suttit här i ett annat läge. Men det är de där besluten man får ta utifrån hur man läser matchen, och det är mitt huvudansvar att göra det. Fler frågor? Ni leder just nu Allsvenskan med 9 poäng, det kan bli 7 imorgon om Djurgården vinner borta mot Blåvitt. Hur ser du på avslutningen av säsongen? Jag ser på att vi behöver fokusera väldigt, väldigt hårt på att träna bra, vara väldigt dedikerade till att det behövs mer än det vi gör just nu. Så att vi har en, jag använder det ordet igen, där, energi som jag egentligen inte gillar, men alltså fart och aggressivitet och löpvillighet och kommunikation mellan spelare och allt det, att det är på en högre nivå när vi möter Hammarby nästa söndag. Det är liksom där mina tankar går. Ska ni kunna tappa det här första gången? Alltså, det är en fråga som det känns helt ointressant att svara på. Det är klart att vi ser oss själva att vi ska göra en bra avslutning, och då sitter vi i ett bra läge för att också slutvinna. Men att börja prata om något som ska hända 2 månader bort känns inte som det är mitt jobb just nu.